Varmt välkommen till SM6 Yrson Air. Och idag ska vi prata om den här fantastiska produkten Link 500. Gjord av en tysk radioamatör, DL4KA. Och den här lilla fina saken kan ersätta flera andra produkter som vi radioamatörer använder och är perfekt om man vill vara redo. Ja, det är ju beredskapsvecka i Sverige, så den här lilla produkten är perfekt att presentera just denna vecka. Förra veckan så gjorde vi ju en film om komma igång med WinLink, och är du intresserad av WinLink och krissituationer, då kan absolut Link 500 vara en lösning för dig. Så häng med! November 4 Echo X-ray. November 4 Echo X-ray. Hi, we're Rich. Really nice to hear you. You're 5x7 here at the parkover. Du undrar säkert vad jag har på med här i schacket. Ja, här sitter jag med Jace 891 och fullt med olika keblage och en GPS-pukt och den här fina Link 500. Det var så här att Pile Up DX hörde av sig till mig förra veckan och frågade om jag vill prova deras Demo-X av Link 500. Och det hade jag väldigt svårt att säga nej till. För den här Link 500 kan åstadkomma väldigt många olika saker. Och vi ska ta och gå igenom de här tillsammans. Och så kan du fundera under tiden som jag pratar här om det här är en produkt för dig. Och jag tror verkligen att det här är en produkt för väldigt många radioamatörer. Och speciellt om du är intresserad utav prepping. Ja, vi radioamatörer har ju en mängd olika prylar för att kunna göra olika saker. Och då det ingår så mycket i den här Link 500, så många möjligheter, så kan du lämna hemma en hel del av dina prylar kanske och bara med den här lilla goda saken. Ja, den här kan ju då vara ett TNC. Den kan ju då vara ett ljudkortsinterface. En APRS GPS-tracker. Det finns ju då en fin GPS-puck till som man kan skruva fast där och få sin position utskickad. Riktigt bra. Klarar då att vara standalone. APRS-nod. Fantastiskt. CAT-interface beroende på vilken radio du har. Blåtands är ju perfekt för att använda när man vill vara lite friare utan kablar. Och blir ju perfekt då för att vara en fältnod för din kommunikation. Och ja, den här är ju då väldigt bra när man är ute i fält, man är ute portabelt i en krissituation. Någon slags form av beredskap där man behöver använda många olika typer av kommunikationssätt. Ja, det finns ju också riktigt många experimenta lägen och digitala lägen. FT8, JS-Call, WinLink, APRS, Robust Packet som exempel. Och klarar då olika plattformar. Det handlar både om Android, iOS, Windows, Mac OS, Linux, även då Raspberry Pi. Så den klarar ju av alla de här olika plattformarna som vi då använder, och det är ju riktigt bra. Jag har precis tankat ner mina WinLink-mail här med Link 500 och det fungerade kanonfint och var som helst inga problem att få fungera. Ja, det fungerade verkligen toppenbra. Och hur tänker jag mig då att jag skulle vilja använda Link 500 själv? Ja, jag tänker mig att den har verkligen en plats i schacket, men även portabelt. Men i schacket tänker du, ja, även om jag har en radio med inbyggt ljudkort, så kan ju den här mer saker än att ersätta ett ljudkortsinterface. Så därför är det ju bra att kunna använda den till sin vanliga kortforsradio i schacket. Jag ser också framför mig i ett visst portabelt med olika trafiksätt. Men också i bilen. Ja, vad tänker du nu då? Jag tänker så här att jag brukar använda min Jace 891 i bilen. Då har jag frontpanelen fram i bilen och radiodelen bak i bilen. Och tillsammans med min mobila konfiguration så har jag ett rejält LiPo 4-batteri på 100 ampere. Så att jag klarar mig om något skulle hända. Och ja, då skulle jag kunna koppla in här Link 500 till radion och alltid vara igång här. Det hade varit riktigt bra. Och jag skulle här tillsammans med blåtand och olika system kunna tanka ner WinLink, mina WinLink-mail här via blåtand och olika system beroende på om jag har en iOS eller en Android-telefon. Ja, det är ju riktigt spännande. Så jag kan alltså köra blåtand i bilen, ha allting bak i bilen och kunna tanka ner mina WinLink-mail när jag sitter fram i bilen. Ja, det är ju riktigt spännande. Ja, jag har inte konfigurerat detta än, men det är definitivt ett användningsområde som jag tycker ser väldigt spännande ut. Ja, Link 500 kan alltså användas till olika plattformar för WinLink, och det är ju perfekt då tillsammans med din iPad, Android-platta, din iPhone, din Android-telefon för att kunna tanka ner WinLink, och då även med blåtand. Ja, jag länkar nedan en rad olika spännande program som du kan använda för just detta.
Jag tycker då med själva utförandet, ja, jag tycker väl att det här är en riktigt liten nätt produkt. Den väger ju absolut nästan ingenting. Det kan ju knappt vara 100 gram det här. Och kontakterna ser ut som väldigt bra kvalitet. Plasten är fint gjord, fint bearbetad här. Så känns ändå liksom kvalitetsmässigt. Det känns som tysk kvalitet. Det är ändå en tysk radioamatör här som har gjort den här. Och här finns det då för strömförsörjning, AF output, AF in, CAT och data och GPS. Och fram har man då USB-C och USB-A. Här finns det då dioder för AF, komport, PTT och blåtand. Fix, KISS, DCD och power. Ja, det här är ju riktigt många olika finesser och möjligheter man får med den här. Och jag tycker att utförandet är ju litet, vilket gynnar den här produkten verkligen. När man tittar på olika kablar, det är en utav kablarna till Yaesu 817, 818 eller 891 som jag använder. Kanske fungerar till något mer också. Tycker jag ser helt okej ut. Absolut inte någon dålig kvalitet utan någonstans mellan medelgod till bra kvalitet säkerligen. Och GPS-pucken, ser ut och fungerar som en GPS-punk ska. Och jag tycker också att småkontakten ser rejält ut och kabeln är inte allt för tunn. Så att den kommer att kunna hålla. Och tittar man på kablar här som USB-C-kablar, vilket då går mellan Link 500 och datorn, så har ju de ferriter på sig och är tjocka och styva och rejäla, vilket ju verkligen är toppenbra. Och ferriter behövs ju verkligen då i de här sammanhangen för amatörradio, så det tycker jag verkligen att DL4K har tänkt till. Och finns ju då kablar för många olika radiostationer. Jag länkar nedan här vilka radiostationer det idag finns kablar på. Och det kommer ju säkert fler här allt eftersom. Och även till den här radion så verkar kablarna vara utav riktigt bra kvalitet. Om man är intresserad av APRS standalone så är ju Link 500 riktigt bra för detta. Och då måste man givetvis ansluta den här till sin dator. Jag tittar på lite olika radioamatörer som gör inställningar för just APRS-noden här i. Och man kopplar då in detta och får då fram ett slags interface där man då får göra inställningar i. Och det ser ut som att även jag skulle klara av detta. Så att titta runt på YouTube lite grann så får du säkert bra instruktioner för att komma igång med APRS med Link 500. Vem är Link 500 till då? Ja, jag får nog säga att jag tror att Link 500 till för radioamatören som är lite mer avancerad. Ja, det är betydligt mer som krävs än att koppla in ett vanligt ljudkortinterface. Så att här behöver man då kunna lite grann mer om datorer för att göra inställningar, för att få till kopplingar mellan interfacet, radion, datorn och så vidare. Ja, så man vill sätta sig in i detta för att använda Link 500. Men precis som alla produkter som kan göra många saker så kräver ju då att man sätter sig in i produkten och börjar använda den och läser på. Och det är också det som är väldigt roligt med hobbyn, att man ökar sin kompetens hela tiden. Så jag måste ju nog säga att om man vill ha en mängd saker så ger ju Link 500 en möjlighet. Men det tar också förstås då lite extra tid att sätta sig in i en sån här fin produkt. Ja, sen har vi det här med priset förstås. Priset för en Link 500 ligger då på strax över 4 200 svenska kronor. Och det är ju förstås en hel del pengar. Så här måste man fundera på, kommer jag få användning utav så många spännande saker så att det är värt den här investeringen. När det gäller kablarna så ligger de någonstans mellan 300 till 400 kronor. Ja, idag så kostar ju kablar inom amatörradio någonting sånt här. Så det är också givetvis någonting man bör tänka innan man gör sin beställning. Det jag tycker kan förbättras med Link 500 det är manualen och instruktionerna kring hur man kopplar ihop och gör inställningarna. Ja, jag tycker att DL4K definitivt kan göra ett bättre jobb. Det finns mycket text, absolut, men det är i löpande text. Och absolut, det finns lite bilder, men väldigt svårt att läsa. Det blir förstås enklare om man laddar ner det här i en pdf på sin dator. Men här tycker jag nog att man kan göra ett bättre jobb. Jag gissar att DL4KA är en ingenjör och skriver detta för ingenjörer. Men jag tänker att man bör också skriva en manual för en bredare form av användare. Det börjar redan nu komma ut en hel del filmer om Link 500 på YouTube.
Så att det finns säkert gott om filmer där du kan sätta dig in i och få hjälp och stöd att komma igång med den här fantastiska produkten. Jag vill tacka PileUp DX för lånet utav Link 500. Och jag måste ju verkligen säga att det här är en väldigt spännande manik. Och med tanke på att allt den klarar av och kvaliteten så är detta verkligen en spännande produkt som kommer hitta hem till många svenska radioamatörer. Och det blir så kul när jag får höra rapporter om era köp och era installationer så småningom här. Tack så mycket för att du tittar på den här kanalen. Tack för att du gillar och följer. Så också hoppas jag att vi hörs snart igen i nästa film. Det var allt gott från SM6 Yngve Erik Cesar som tackar och slutar. November 4 Echo X-ray. November 4 Echo X-ray, Highway Rich, real nice to hear you. You're 5x7 here at the park over.